30-35, vilken av symbolerna eh, heter det, medför eller implikation den här betyder medför eller implika, implicerar. Eh, och, eller, vad betyder det? Eh, ekvivalens eller om och endast om ska jag stå i rutan. Motivera ditt svar. Okay? Noel är svensk medborgare medför att Noel är EU medborgare. Kan man göra på annat sätt då? Att det blir ekvivalens? Noel är EU medborgare medför att uh, Noel är svensk medborgare. Det går inte va? Inte alla EU-medborgare EU med är, med är ä, svensk medborgare. Så det räcker med pil sådär. Eh, djuret är ett spindeljur djuret har åtta ben. Finns det annan som är ett ben som är inte spindeldjur? Eh, som är som är inte spindeldjur. Om det finns ingen så kan man använda den. Alltså om det bara är spindeldjur som har åtta ben, åtta ben så funkar eh, om och endast om pilen. Om ni kan hitta någon, något djur som är åtta ben men inte spindeldjur så kan ni väl berätta till mig. Men djuret har åtta ben. Det vill säga, eller medför att djuret är spindeldjur. Det funkar på båda håll. Eller djuret är spindeldjur. Eh, om och endast om djuret har åtta ben det är bara den, det är unikt. Triangel är liksidig. Ja. Triangelns vinklar är lika. Eh, det betyder om och endast om. Triangel är liksidig om och endast om triangelns vinklar är lika. Ja. Funkar det på andra hållet då? Triangelns vinklar är lika med medför att triangeln är liksidig. Ja, det funkar båda, båda hål 2x plus 3 är lika med 19. Eh, x är lika med 8. Funkar det då på det hålet Så vi kan väl titta. Så 2x plus 8 är lika med 19. Funkar det då minus 8 till båda led? Minus 8 så får vi 2x är lika med eh, nej, 3 inte 8, förlåt. Det var mycket stor skillnad där. Okej. Okay. Plus 3 är lika med 19 som vi tar bort minus 3, nej, tar bort 3, förlåt. Båda led subtraherar vi med 3, om man ser så. Eh, då har vi 14. 16, inte 14. Dividerat det med 2, dividerat med 2. Så får vi x är lika med eh, 8. Så är det. Så den här 2x plus 3 är lika med 19 en, om och endast om x är lika med 8. Vi kunde inte hitta något annat x. Det är samma med om vi gör x är lika med 8 om vi vill ha 2x, så om vi multiplicerar båda led med 2 så får vi 2x är lika med 16. Sen om vi subtraherar båda led med 3 eller adderar båda led med 3 så får vi 2x plus 3 är lika med 19. Så fick vi också, så det kommer att funka till båda håll. Då, båda håll till båda håll. Eh, x är mindre än noll. Om och endast om X är ett negativt tal. Det förstår ni redan då va? Alla negativa är mindre än noll. Mm, den där är lätt att förstå. Vinkel v är eh, 50 grader vinkel vi är spetsig. Spetsig, ja alla vinklarna som är spetsiga betyder att de är mellan noll, större än noll men mindre än 90. Det är den som är definitionen av spetsig vinkel. Nej, det funkar inte på andra hållet. Därför att inte alla... Ah, det, den här är fel. Det funkar bara från vänster till höger. Därför till värt om är det... Till värt om är det. Vinkeln vi är spetsig, vi är ni, 50. Det är inte bara 50, det finns massor. Alltså mellan äh, större än 0 och äh, 90. G. cirkens radie är 5 cm. cirkens diameter är 10. Ja, ni vet kanske redan att två radien är lika med diameter. Så vilken cirkens radie är fem centimeter, centimeter om och endast om cirkens diameter är tio. Det finns inget annat sätt. Så om det är diameter är tio, det måste vara radie är fem. En skulptur är formen av en kon, skulpturens volym beräknas med basarjan multiplicerad med höjden dividerat med 3. Eh, ja, det funkar det hållet. Men funkar det hållet? Skulpturens volym beräknas med V eller lika med basarjan multiplicerad med höjden dividerat med 3. Eh, om jag gör så här, funkar det hållet då från höger till vänster? Svaret är nej, därför att eh, jag kan hitta, det är inte unikt, den här, det kan vara kon, och det kan vara pyramid också. Så jag kan säga så här, basarean multiplicerar med höjden, dividerat med tre, lika liksom med uh, volym. Eh, en skulptur har formen av en pyramid istället, inte en kund. Så det kan jag inte, vi kan inte ha en, om och endast om.